Vad gör han? Snyggt. Jag är genuint imponerad. Ja. Kom igen, vad vill du? Kom. Allihopa till Dunderspelar, och det är bara osar skräck om det här avsnittet. Även fast vi kanske inte spelar så skräckenjagande spel, tänkte jag säga. Men vi har ju alltid vår skräcktuta. Vi har en rökmaskin och vi har en spökmaskin och Figglas Figberg. Mm, det läskigaste av dem alla. Ja, Figgen är här. Och nu tänkte vi köra Mount Your Friends, så det vill bara att vi dammar igång med det, eller? Ja. Ja, det blir Andreas mot Figgen till att börja med. Vem är det som styr nu? Det är jag som styr. Så att vi är den sidan. Jag och Andreas är team. Ska vi göra så att jag kör nästa då? Ja. Men nu är det du. Nu är det jag faktiskt. Men om ni... Nu är det jag. På tal om Figgen så körde ju jag och Andreas var ju med och körde det här på Figgens kanal förut. Mm. Herregud vad dålig jag var på det. Ja, men, varför är jag med dig i mitt lag? Men grejen är att det behövs bara en som är bra. Alltså grejen är att jag inte kört det här på evigheters evigheter, kan ja, jag säga. Ja, du säger det. Ja, det syns väl! Det syns väl! Nej. Här ser vi Nathan Stegman kommer vidare mot jätten. Jätten. Ja, jag kommer inte ihåg! Han har jätten. Y. Alltså det här kommer inte ihåg. Ska jag guida det? A. Så trycker sen, du på start. Start. Alltså det här går ju bra. Nice. Kom igen nu. Nu Adrian! Truman the Heart Josephine. Jag psykar. Hur ska du kunna säga någonting? Rikta den mot Adrian! X. Så. Nej, bra nej. Där. Nej. Nej, jag blir för psykad. Ja, det blir det. Kom igen. Nej! Kom igen, Truman! Vapenforskande. Ja, verkligen. Så. Det här är inte på skoj. Det här är en tävling. X. Vilken är man trycker på? Start. Nu är det du. Alltså, det är... Du luktar lite bastu nästan. Jag tycker det är mellanstödisko. Ja, men jag kommer ihåg när vi var små och var på Åland och vår pappa hällde lite öl i bastuaggregatet. Oj. Då luktar det lite så här. Det här det tycker ut ännu mer. Nu hann inte jag psyka Andreas någon. Nej, jag psykar Andreas. Varför gör du det? Vad har man vänner till om inte... Om inte för att bli psykad av. Jag gillar hur facecamen är typ så här. Det är som det här avsnittet av Scooby-Doo. Då det var för mycket dimma, men de tyckte det var snyggt. Ni vet de avsnitten. Du refererar alltså till ett avsnitt från typ 90-talet. Ja, eller? Men vadå, Scooby-Doo är ju populärt bland kidsen. Jag hoppas all around. Ja, men alltså Scooby-Doo har de gjort typ 50-11 säsonger till sen jag trodde de hade slutat. Ja. Jävlar. Nu får ni psyka oss om ni kan. Wow. Men ni måste använda. Du har en kille som heter Carlton. Aj aj aj. Ja, men aj dig. Ja, fan. Psykt. Psykt. Jävlar. Som en spindel. B ja, en spindel. B B B B B. Du håller käften. B B. Ja, du är B. Hans kanal är jävligt B. Men du måste ju tycka på Aval. Nej, okej, det var på håret. Ja. Det berömda håret. Vem är det som kör nu? Är det Adrian? Ja. Ja, men då kör vi. Då kör vi igång där. Spöken. Alltså, ni har varit med i Paradise Hotel, då kommer jag inte umgås med mer. B. Alltså, hur fan? B och Y nu. Alltså, vi har världens bästa Halloween setting här. Alltså, jag skulle säga att det är världens bästa. Vad gör han? Snyggt. Jag är genuint imponerad. Ja, vad vill du? Kom. Alltså, holy smokes. Vet du vad? Halloween. Mm. Halloween. Nu gick det ner någon. Vi sitter ner i en källarlokal och är ganska högljudda. Så varje gång det går någon utanför så tänker jag att nu kommer det knacka på. Nu är någon sur. Nej, jag tror att de är snälla. Andreas, du är en riktig... Vad ska jag säga? Mount your friends maskin. Det är för att jag går på gymmet så mycket. Jag känner igen de där fysiken. De där övningarna. Du känner igen det. Jag känner igen övningarna. Du vet när man spontant börjar klättra på varandra på gymmet. Och du känner igen de där tightsen som verkligen går runt organet. Nej, de känner jag inte igen. Nej, du gör inte det. Nej. Vad är det för gym du är på? Ja, vet inte. Och då har du inte tight tights. Pokémon gym. Ja, just det. Pokémon gym. Wow. Är alltså, det en aktuell referens fortfarande? Ja, jag tror det. Figgen, ja, det är fusk. Du måste alltså, spela. Figgen är så stor så han gör saker aktuella bara genom att skämta om. Jag har en grej med Chris Pettersson och Palmemordet. Ja, ja. Gör det relevant igen. Får det trenda. Kan vi få Chris Pettersson att trenda på Twitter? Ja, nej. Jag vet inte om vi vill det. Jo. Nej. Nej. B. Nej, B. Vet vad du är? Du är B. B. Fortsätt med B. Du kan fortsätta med B. Det är inga problem. Det är bara att köra. Kör B. B. Men håll käften på dig. Måste ha Y. Lilla skitnulle.
Alltså skitnyll. Alltså grym trash talk. On pointers. Jag vill alltså, bara säga B. Släpp inte taget. B. Oh, B. Alltså det här är ju lugnt. Han sitter skräddare, kolla. Han sitter skräddare. Det är lugnt. Upp nu. Det är lugnt, jag ska göra det svårt för dem. Tänker du och failar inte i. Ja. Är lite tight. Ja, vet du vad? Som är det tight. Jag tycker vi har en liten spöke som sitter här. Alfred kallar vi honom. Men nu heter han någonting annat. Den här funkar inte. Oliver skulle jag säga. Ja, den måste ladda upp ibland. Måste ladda upp ännu mer. Ja. Men vad tycker du, Oliver? Nej. Gör Oliver. Nu får du lugna dig. Ta det lilla lugna. Vad tycker du om Figgens kanal? Är den skrattretande kanske? Att du har memorerat dem där, det är ju lite vidrig. Jag gissade faktiskt. Oh, om du tror att Walter har memorerat någonting, då har han gissat. Ja. Alltså. Och ska vi se. Hej. Andreas, jag går inte på suspekta Speedos gym. Jag har kollat ditt Instagram-flöde. Det är en annan Speedo-täckt främling där. Alltså det är svårt att vara hemma. Ja, jag brukar gå fram till främlingar att du skulle passa perfekt på mitt Instagram-konto, hörru. Jag ser skulle du och jag kunna klättra på en get i en kvart? Ja, men Andreas! Den pick-up line. Ja, du och jag klättrar på en get. Du, jag och din mamma. Oj. Och där dog sömningen totalt. Oj. Kul när Figgen känner efter och bara det funkar. Oj. Jag tror vi vinner här. Vänta, jag kör lite här. Kör. Vad du stylar. Ja. Jag börjar bli orolig. Nej. Nu blev det mycket kanske faktiskt. Det är ganska mycket. Jag skulle vilja se dig facecam med sitt. Ja, men vad fan? Jag ser ju ditt jävla svärd. Nej. Kör. Vi kommer vinna där. Nej, det kommer inte. Det är långt om du bara får upp ett bra speedtempo. Halva tiden har gått snart, Adrian. Men det är jävla... alltså, kolla facecam, man ser inte något. Alltså, jag ser ju knappt spelet. Alltså. Nej. Alltså Adrian förlorar du. Nej. Det är 17. Nah, Adrian förlorar. A nu. A och B. B. B, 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 B. Nej, Adrian förlorar. Tyskander. Nej, du hinner aldrig Adrian. Få upp lite adrenalin. Kom igen. Aldrig. Aldrig Adrian. Använd varenda muskel i kroppen. Men släpp A då. Nej, det är för sent. Alltså han förlorar. Nej. Fan. Ja. Det var allt för det här skräckenjagande Mountain Friends dyngan. Vad tycker du? Vad heter han nu då? Oliver. Oliver heter han för tillfället. Figgen! Min lilla vän! Du kanske har förlorat. Kanske. Men du har vunnit mitt hjärta. Och idag, jag är ett skelett. Det har ruttnat för länge sedan. Figgens kanal finns länkad i beskrivningen. Även spöket Olivers kanal finns länkad i beskrivningen. Ta en titt på Figgens kanal då. Kolla runt där. De kan inte ta min titt, den har ruttnat för länge sedan. Jo. Är det något du vill knyta upp säcken med, Figgen? Nej, jag tycker när det här var kul så trycker ni en liten tumme upp och så lämnar ni en kommentar där nere och så skriver att Adrian suger. Hejdå. Nej. Bra jobbat, Walter och Andreas, kan ni skriva. Hejdå. Vi är inte vana med ett snällt avslut. Det blir så jävla tråkigt om du står och Adrian suger varenda kommentar. Det var så jag tänkte. Ja.